Hallå allihopa, Rickard här från SMP. Och hörni, jag har äntligen skaffat mig lite kamerautrustning så att jag kan vlogga runt lite om jag så vill. Och ja, jag tänkte ju att vi skulle försöka med en vlogg idag. Och ni har ju sagt att ni gärna vill se hur vi bor, jag och Isabella. Vi har ju flyttat nyligen och ja, jag tänkte ju då att nu när vi ändå har kommit någorlunda i ordning, det är fortfarande ganska mycket kartonger och skräp så här. Ser lite ostädat ut, men när vi ändå kom i ordning så, här, så tänkte jag, men nu kan vi faktiskt visa. Du ska inte vara här inne. Du vet att du inte får vara här. Du vet att du inte får vara här inne. Det finns ett rum du inte får vara i och det är det här. Och vad är du? Så, hörni, vi kör! När LC Summersplit kom till Stockholm 2015 va? Inte 16, 15 tror jag. Så drog vi dit och vi blev ganska igenkända av att vi hade... Jag hade denna skylt med mig. My fiance loves Hooney more than me. Alltså min fästmö älskar Hooney mer än mig. Och Isabella hade en annan skylt där det stod... It's true, Hooney. Och vi träffade faktiskt hela Fnatic, förutom Reckless. Och jag lägger in en bild på det nu. Isabella var överlycklig att hon fick träffa Hooney. Och jag fick stå och kramas med dem också lite så. Vi köpte även Rito, som vi har döpt han till. Och en Timo-hatt. Och sen har vi en liten hylla här som vi håller på att försöka fylla upp med lite roliga grejer och sånt där. Det är lite stökigt just nu, men skitsamma. Så det är våra favoritspel genom tiderna. World of Warcraft, Diablo, Guild Wars, Counter-Strike, Portal och lite annat. Vi fick även sjukt mycket såna här armband där det står I love Timo och så vänder man på den så står det I hate Timo. Och så lite nyckelringar och sånt där och ja, ännu mer såna. Jag var gammal Nunu-main. Vi kommer kunna göra lite giveaways på sånt där om det är så att folk är intresserade av att få någon nyckelring och sånt där. Vi har så sjukt många så det är bara att säga till om ni är intresserade. Curly! Ner! Ner! Förlåt! Förlåt! Älska mig! Lämna mig inte! Jag får ursäkta om det så att det skakar lite. Det är så att kameran är fruktansvärt jävla tung. Eller det är inte kameran, det är objektivet. Men det är det enda som inte låter. Så ja, vi fortsätter ut från vårt kontor slash gamingrum. Det är inte alla som kan säga att de har det. Men vi har det och det är så... sjukt, nice. Vidare kommer vi till det bästa rummet någonsin, måste jag säga. Vi bor i en trea och vi har två badrum. Och här är mitt badrum. Så nice. Det är litet och nätt. Men ja, vi fortsätter in till vår lilla skrubb. Det här var meningen att det skulle bli en liten studio först. Men det är inte så jävla stort. Ni ska få se om jag flyttar på mitt stora huvud här så ska ni se. Här, det är bara... ett förråd med massa skit så här. Vi skaffade katter nyss så att det är kattmat överallt och sånt där. Men det här var tanken att det skulle bli ett gamingrumstudio eller studio först. Men det blev alldeles för varmt här inne så det hade ju aldrig funkat. Fortsättningsvis kommer vi till hallen hörni. Och vi börjar komma i ordning här lite. Vi har en liten klocka, vi har lite en byggställning eller stege. Den ska stå här alltid så här och blocka lite så att man inte ser hela... Det känns ju jävligt bra, eller hur? Ja, nej. Som så, men hörni, vi gör så här. Vi vänder på kalkonen, som man brukar säga. Nej, det gör man inte. Det är bara jag som säger det och det är jättekonstigt. I alla fall, här kommer man in. Och ni har direkt till vänster där borta så har ni vårt gamingrum då. Och hallen är, som sagt, det är inte så mycket mer att visa. Vi har en liten katt, ett kattträd och sådär. Första katten som ni såg där inne var Leona. Här är Ari. Ja, hej Ari. Ja. Hej, hej. Hej, hej. Hallå? Hallå? Hej! Det är Ari. Leona kommer tillbaka någon gång. Jag skrämde bort henne så hon är. Hej. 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 Hej Leona.
Hejdå. Älskar mig. Älskar mig. Lämna mig inte. Du älskar i alla fall mig. Ja. Du älskar mig. Jo. Vi går in i köket. Får ni se hur det ser ut. Här har ni då vårt matbord. Och ganska nice utsikt, måste jag säga. Vad tycker ni? Det ser bra ut. Nej, vi ska ändra det där. Sådär då. Ja, det är ganska schysst att kunna se ut. Och det är grönt faktiskt. Det är inte bara stad, utan vi bor faktiskt vid en park, skulle man kunna säga. Fortsättningsvis så är det egentligen bara ett vanligt kök. Det är inte så mycket mer. Förutom att det är disk. Även fast på diskmaskin så är det jättekonstigt att det finns disk här. Det kan vara jag. Kan vara jag som är skyldig. Jag vet inte. Hon tänker på hur skönt det skulle vara att lämna mig. Eller hur? Ja. Fortsättningsvis då så rör vi oss in i här inne. Vi har en till toalett då. En lite större och lite fulare toalett. Ska se om det zoomar in här, ska vi säga. Så här, vanlig toa. Inte den snyggaste kanske. Men du vet, helt okej. Okay. Och så, inget märkvärdigt överhuvudtaget. Och här kommer vi in i vårt vardagsrum som... jag älskar. Vi håller på och gör ordning här. Det är snart klart. Vi har ingen lampa, utan den ligger där borta och får inte plats i taket, så att den måste vi ordna. Men det är så roligt, för det här rummet, ni ser, det inte är jättestort, men det är 21 kvadrat ungefär, och det är 2 kvadrat mindre än hela vår förra lägenhet. Så det är ganska sjukt. Ni kan tänka er hur glada vi var för att flytta hit. Vi har bott 2 stycken i en lägenhet som är, ja, inte större än så här i 5 år. Kolla på den där jäveln. Så jävla nöjd. Helt oförstörd. Visste inte att livet skulle bli så jävligt som det är. Fy fan. Och slutligen, hörni, så kommer vi ut här där vi har en liten balkong. Mysigt att sitta och kolla ut och sitta och kolla på människor som går förbi och skrika saker åt dem. Det är så roligt. Och på vintern kan vi fortfarande sitta här, för vi har en liten infravärmare där. Oh, bortskämda. Åh, pappa, målbrottet, hämta kameran. Ja, vi har 2 saker som sticker ut i det här rummet. Och det ena är vårt soffbord. det är en bricka. Det är så att vi har inte fått något, eller skaffat något soffbord än, för att vi har hittat ett som är perfekt. Men det är slut överallt. Så, ja. Och den andra grejen som jag är helt förälskad i, det är min nya älskling. Det är så att jag fick den här om dagen, eller fick, jag köpte den här om dagen. Det är någonting jag ville haft väldigt, väldigt länge, och jag ska visa er här och nu. Kolla på detta. Det är en whiskyvagn, för er som inte förstod. Det är en drinkvagn, men jag använder den som whiskyvagn. Och köpte lite fina whiskyglas och en karaff. Och så har jag lite fina whisky. Den är inte så fin, men lite finare whisky sådär. Och jag sa att det var 2 saker, men det är ju faktiskt 3 saker. För som ni kanske märkte så står det en till säng här. Och det är min säng, för Isabella, ja, när jag är otrevlig och sådär så får jag sova. Nej, det är inte så, utan sängen stod här sedan innan. Och... vi ska sälja den, så att den står här så länge, där, och det står lite grejer på den och så. Och whiskyvagnen kommer att hamna här sen, i kanten eller hörnan, som tur. Och jag sa ju slutligen när jag kom ut på verandan, men jag kom på att jag har ju till rum. Det är ju sovrummet. Åh nej, jag har inte bäddat. Tänkte jag nu. Ja, men vi kör i alla fall. Här då har ni vårt sovrum. Det är inget speciellt. Det är vitt. Det är, har lite utsikt. Har en säng. Har en spegel. Och 2 nattduksbord. Det är liksom inte så mycket mer än så. Det är massa garderober och sådär. Men mer än sådär. Så roligt var det inte. Och så fort man råkar ha det öppet så... ja, då händer det här. Hallå? Hallå? Ni får inte vara här. Var får inte ni vara? Jona, vart får inte ni vara någonstans? Vart får inte ni vara? Ut! Ut! Gå ut! Ut härifrån! Ut! Nej, då går jag då. Jag lovade er att jag skulle visa lägenheten så fort vi hade kommit i ordning. Och nu, som sagt, mer eller mindre så är vi klara. Det är en massa småpill bara, men de stora grejerna
är i stort sett klara. Och hörni, vi har ju inte laddat upp så där fruktansvärt mycket på ett tag. Och det har varit väldigt mycket med allt möjligt. Och det är lätt att säga så hela tiden och bara skylla på saker. Men jag håller på med 2 stycken videos just nu. Jag kommer att livestreama ikväll. Och jag kommer dessutom att ordna med LAN till SMP nu i helgen, när jag och Isabella kommer ju såklart att göra det. Och det är då Johan, Simon och Mille som kommer att komma över. Och det kommer att bli jättekul. Vi har aldrig träffats allihopa sådär. Jag tror varken Simon eller Johan har träffat Mille. Så det ska bli kul faktiskt. Vet inte, jag kanske kommer att vlogga lite och sådär. Men vi försöker ju hålla det lite sådär spännande, med att ni inte kanske får se hur folk ser ut riktigt än. Ni har ju fått en face reveal på Hampus, och det är möjligt att det blir en face reveal på någon annan nu i helgen. Så håll utkik över det. Och för att inte missa det, så kom ihåg att slå på notiser eller notifikationer eller vad sjutton det heter på YouTube. Det gör ju att ni inte missar när vi laddar upp, utan då får ni ett litet pling i mobilen och så står det att vi då har laddat upp någonting. Dessutom ska vi ordna med ett schema, mer sådär regelbundna tider när vi streamar och sånt där. Vi har ju fått med oss lite roliga människor nu som vi gillar att spela med. Vi har Kvacksalvare och vi har High Noon Yasuo. Och ja, vi kommer ju att ordna. Jag jobbar ju inte just nu, så att jag menar, jag har egentligen ingen anledning till att inte hålla på och streama och göra videos och sånt där, utan det är ju ungefär det som jag har att göra för att fylla ut tiden. Kom även ihåg hörni att vi är på 244 subscribers. Och så fort vi når 300 så har vi en giveaway. Så har ni vänner eller liknande som ni tror kommer gilla vår kanal, så säg till dem att prenumerera på oss. Så kommer vi att göra en giveaway sen, där det kommer vara 3 stycken vinnare som kommer att vinna RP som är värt ungefär 100 kronor. Om ni vill veta hur ni då kan vinna, så kan ni bara gå in på våra tidigare giveaways och se där hur det har gått till. Glöm inte att gilla videon och prenumerera om ni inte har gjort det än. Och det skulle vara jättekul om ni bara lämnar en liten kommentar också. Visa att ni såg hela videon så att vi vet. Det är kul att se när folk är sådär engagerade. Det här var Rickard från SMP och vi ses i nästa video eller livestream hörni. Hej då!